Hej allihopa och välkommen till... Det är ingen vanlig dag, det är min dotters födelsedag. Yes, min världen är försvunnen. Så jag tänkte att vi kunde göra en ny in. Men jag ser ingen... Det är så långt till träna, jag bor för att få upp en förgång i det. Och det är sådan. Så jag ska gå över och göra en vapen först. Så vi kan gå ner och... utforska. Men först, ja, kanske jag ska göra ett hem först, det kanske är bättre. Och göra en pickaxe. Det tar för lång tid. Får vi se, sådan. Så gör vi sönder det här. Som min dotter säger, så skulle det här försvinna nu. Eftersom jag tar bort stammen, det gör det också. Nu ska vi se om jag kommer ihåg hur man... Där var det den där. Dang, och där, den här. Den blir av. Gör vi sådan in. Crafting-grej. Ja, vad gullig du är. Jag är så gullig. Lad os se. Der er ikke noget kul her i nærheden. Nej tak. Jeg har brug for noget kul. Se, er der noget kul her? Inden af hvad jeg kan se. Så må der være noget lys hernede. Okay. Der var heller ingen kul just her. Åh. Oh. Nej. Ingen kul her heller. Jeg leder efter lidt kul, så jeg kan gøre en lampe, så jeg kan gøre en lille sted, hvor jeg kan stille op mine grejer. Her er det fint. Hvad? Vi kan gøre det her til os hjem først. Det behøver ikke være noget fancy hjem. Det skal bare være et sted med tak, hvor jeg kan gemme mine grejer. Det er vel det grunde, jeg har fået dernede. Jeg skal lige have sådan her. Klik. Jo, dang, dang. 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 Sådan, så er vi tilbage igen. Sådan, skal vi samle op der. Det er vigtigt. Hvad er det utenfor? Er det nok? Tror jeg sokner i. Nej, det var det nok. Så det var vores lille hem. Så kan vi sætte op den her i hørnet. Så kan vi gå ind og crafte.
Nej, det är inte där man craftar. Där var det. Dang, dang, dang. Ring backs. Nej, det er selvfølgelig er det ikke det. Helt forlåt, nu bør jeg prøve dansk. Åh, oh, jeg er en idiot, som tager det en gang med dig. Skal vi se, er det her? Her var hold. One hour later. Det er så lang tid, at jeg sønder stenen, når man ikke har noget, jeg sønder det med. Der er tre i alle fald. Så har jeg det, som jeg behøver, og så bliver jeg glad. Sådan. Ja. Oj, det känns som om hver gang jeg går ind i det spil, det skal bøje om, fordi min hjerne ikke kommer at hukke, men jeg gør grejerne. Gå ind på min fusksida, for jeg kommer simpelthen ind ihop det. Minecraft... Crafting. Så er vi inde på fusksiden. Pickaxe. Okay. Det er dem hernede, som skal være dem her. Den her, som skal være. Top. Så kan vi få noget sten. Så kan jeg få min dyrebare sten. Men det er jo kul, som jeg gerne vil have. Der var kul. Nej. Det er bare. Og det er sådan, som så det er let. Jeg vil ikke gå for langt ind. Nej, det. Jeg vil gerne have kul, men jeg vil også gerne kunne se noget, når jeg går ned i en af de her stemmer. Burde give lidt mere ljus hernede. Lidt mere ljus hernede. Jeg har fast gjort lidt. Så ljuset kan sprida sig lite. Det var en kolonna. Åh, allt kul blev nå.
Det är koppar det här. Om jag inte gjorde det. Ja, det var ändå en bit. Men på vid ett annat hull. Eller så hamnar ni i mitt egen hull. Var ska vi hitta det? Eller, jag kan inte se om det är ett hull där borta. Men låt oss prova och se. Nu börjar det bli mörkt. Se om jag kan hitta mitt hem igen. Det här gick ner här. Borde väl vara här borta någonstans. Jag tror det här. Går det bra sånt här? Japp, jag hör dem också. Där har vi en lite större pickaxe. Vi har två av dem. Ja, något att försvara oss med. Så vi får nog olika grejer utav dem. Hej nu! Får jag inte döda dig än? Jag kan samfalla honom. Oh, han hoppade ner till mig. Han anfallde mig. Min plan var ju att han inte skulle se mig. Ja då. Nu ser vi vem min kommer leda upp här. Byta vattnet. Ja, tillbaka med såret. Är det fler som vill slåss? Jag hittar ingen som vill slåss. Är det ingen? Kommer jag nog att hitta? Det var det då tre. I bacon. Bäckan nummer två, kan jag rita dig? Jaha! Okej, låt oss se om vi hittar några. Ja, de var i. Och det är din båge. Ja, hej Bäckan. Ja, vi har många kompisar som har namnet Bäckan. Det är lite svårt för jag har ljuset direkt i ansiktet därifrån så. När det blir mörkt i spelet så är det väldigt svårt att se något. Borde solen inte snart komma upp igen? Börjar se lite mer just ut. Det gör det nog. Hallå? Ska vi ligga ta fatt? Eller vad vill ni berätta på svenska? Känns som om jag nästan borde kräva ner ett egen hull bara för att hitta kull. Ja, nu hittar jag inte var jag gjort min grej, så jag ska gå till de här tårna så lite.
Han är mollen. Blir rädd för mollen. Yay. Påminner om en gammel video jag såg på internettet, hvor et barn bliver rædt for sin egen skygge. Hvad I for? Ej, jeg dør derinde igen. Først når jeg behøver. Der var en. Au. Zigzag. Au, han fik mig. Ja, han er næsten død. Ja, ja, du vil også slås. Der er helt eller andet. Haha, du fik mig endda. Nej, så var bare lidt der. Det gør sådan det. Jeg hører en. Ikke lige når jeg hører dem, men inden jeg ser dem. Så jeg rører han mig nu, så dør jeg. Jeg tror jeg har brug for noget mort. Jeg læser den. Gemma ulvar. Jag vill ha mat. Måste ni anfalla kossarna och förlåt. Gemma skin. Hej! Vi är tillbaka. Det regnar. Hej Vegan. Det gick inte så bra. Jag kan visa en andra värld jag har gjort. Se på det. Så klickar jag. Och jag rent faktiskt har byggt något. Men problemet var att jag vill gärna haft det på video. Problemet är bara att videon inte fungerat. Jeg byggede et lille diamanthus, men nu vil jeg bygge trappen. Åh, helt knap. Der, nu skal trappen bygges. Vi er på den der. Skal vi lige... Jeg kan jo flyve. Der skal vi sætte den sådan der. Ja, det ville være lettest at bygge den ned for en op. Problemet er bare, jeg ved ikke, hvor den vil slutte. Så jeg måske bygge den ned for en op. Eller op ifrån og ned, så klart. Ah, nej, nej. Gik ind så bra. Upp till byggnaden igen. Sådan. Min diamantbefästade trappa. Ja, de prøver at komme op til mig, men det går altid bare for dem. Se, om trappen fortsætter, så vil den lande helt her borte. Så der kommer nok til lidt tid at bygge de her trapper, det ikke. Der. Uh-huh.
närmar oss målet. Headshot. Kan ni? Ja, de kossar. Den får jag med den. Den får jag med den. Pappa, det ska vara lite fancy. Yay! Pick me up min trappa. Men jag kan flyga, så det gör inget. Så här kan ni se. Hur är ni kommit in i mitt hus? Det vill jag gärna veta. Ni är inte där trappen. Men vi finner gärna med lika med mig, så det är okej. Bort med, bort med. Nej, nu gör det sådär mitt egen hus. Ska ändå han dö här någonstans så han måste vi göra det här. 1, 2, 3, 4 sovrum till mina barn. Och 1 till mig själv. Om jag får ju förklara. Och får väl också vara. Men nu kan jag faktiskt använda den där. Gunpowder. Finns det? Ska han dö? Var den där med en sö? Då. Sådan. Sen har vi den. Yay! Ja, vi ska alla upp i alla fall ha en säng. Det ska gärna sova på gulvet. Och de stora rum, de får knapp, fyll knapp. Där. Nej, der var 2 dörrar här. Der var rätt att se. Här vill vi ha en. Blir det kommit en dubbelsäng? Jag menar att jag har en större säng. Kan man inte det? Åbarligen kan man inte det. Det ska vara en dubbelsäng. Oj. Nej, det var inte meningen. Jag ser ingen i hörnet. Sådär. Har vi en dubbelsäng? Mm. Det är skäckligt kliar. Ska vi se. Yes. Jag ska bara se om min kamera fortfarande fungerar. Det handlar om att lägga ner. Lägga ner sig. Eller, finns det? Är det jag som inte kan stava nu? Hur stavar man det? De har faktiskt något som heter trappa. Jag trodde det var en stor. Vi kan använda den som stor. Jag lägger den i vardagsrummet där. I med det hela. Boop. Yes, alla ska kunna läsa. Åh, nej. Alla ska kunna läsa.
Där kan man sitta och läsa och äta. Men vi kryper upp taket. Det saknas ju tak här på byggningen som vi kan se. Vad gör ni i mitt hus? Hur kom ni in? Glömde jag stänga dörren? Det gjorde jag. Jag tror inte vi kommer upp den här vägen. Det är bara spanat i mitt hus. Det gillar jag inte. Men lad oss börja bygga taket här. Ska vi se här nu, för att lige bygge tak på första rummet och se hur det ser ut här inne. Hur många flammor jag behöver. Jag tänkte lite deras rum för barnen här, så får de som han gör deras egna rum, hur de vill dekorera dem. Kommer såklart ändå på video, men jag kan göra en video och visa deras resultat, inte på något annat i videon. Regner det eller vad händer? Det regner. Det regner i huset. Ah, jag kan sätta dem där också. Kan jag sätta in här? Nej, det kan jag inte. Sådan. Det är lite mysigt här inne. Jag är ledsen barn. Jag sover om blir blöta. Jag sover... Nej! Jag sover här inne i natt. Det är den släcka som står ute i. Vill den faktiskt inte. Okej. Ska se om vi lika får bygga. Där. Bygga lite mer tak här. Då tar vi det här lite rummet först. Då får vi bygga upp här. Det här, nå, om vi får gäster, de blir blöta när de kommer här. Sådan. Jag får bygga tak och så bygger jag tak på mitt egen rum också. Sådan. Bygga upp taket här. Sådan. Det är så mycket tak jag ska ha byggt. Men. Tack för att ni såg denna videon. Gilla, likea, dela, subscriber. Ni vet vad ni ska göra. Hejdå.